Έλα, πάω ακόμη εμείς. Άλεξ, εσύ κάτσε εδώ, εμείς πίσω. Κάτσε με τα παιδιά εδώ εσύ. Μπράβο. Μπράβο, Άλεξ. Τι να κάνω τέλος. Όχι, άστο. Γιατί έχει παιδιά. Δεν πειράζει, άστο. Πού είναι ο Άλεξ. Έλα, πάω ακόμη εμείς. Άλεξ, εσύ κάτσε εδώ, εμείς πίσω. Κάτσε με τα παιδιά εδώ εσύ. Μπράβο. Μπράβο, Άλεξ. Τι να κάνω τέλος. Όχι, άστο. Γιατί έχει παιδιά. Δεν πειράζει, άστο. Πού είναι ο Άλεξ. Trovi alla föräldra nu då? Hör lite dåliga rassar. Vi tar den en gång till. Hör vi alla föräldra nu då? Okay, det var lite, det var väldigt mycket ja. Kan vi få lite mera ja? Eller hur hörni, eller hur? Alla barnen skriker på tre. 1, 2 och 3. Bra. Och så alla föräldrar skriker på tre. 1, 2, 3. Έλα, πάω ακόμη εμείς. Άλεξ, εσύ κάτσε εδώ, εμείς πίσω. Κάτσε με τα παιδιά εδώ εσύ. Μπράβο. Μπράβο, Άλεξ. Τι να κάνω τέλος. Όχι, άστο. Γιατί έχει παιδιά. Δεν πειράζει, άστο. Πού είναι ο Άλεξ. Hör vi alla föräldrar nu då? Det var lite dåliga rassar. Vi tar den en gång till. Hör vi alla föräldrar nu då? Okay, det var lite, det var väldigt mycket ja. Kan vi få lite mera ja? Eller hur hörni, eller hur? Alla barnen skriker på tre. 1, 2 och 3. Bra. Och så alla föräldrar skriker på tre. 1, 2, 3. Och så har vi alla mormödrar, farmödrar, morfar och far och farfar och farfar. 1, 2, 3. Ja, där har vi dem alltså. Vad kul alltså. Hörni, nu ska vi se. Vi ska ta och värma upp, eller hur? Det är ju jätteviktigt när man ska springa. Ja, okej. Så upp med händerna i luften så allihopa. Okej. Och nu då. Först ska vi ta och värma upp lite grann. Vi ska få lite musik alldeles strax. Och sen så ska vi springa den här banan här. Eller hur? Då får man springa efter varandra så man inte ramlar och slår sig. Och så får man vara försiktig bara. Okej? Är alla med på det då? Är alla med på det då? Upp med händerna i luften! Alla mammor och pappor också, upp med händerna i luften!